Nu har det gått ett år och man har inte kunnat resa. Drömmen om att ha friheten, åka runt i världen utan begränsningar har bara blivit större. Jag kan inte vänta något mer. Därför ska jag bygga min drömhusbil. Problemet är att jag inte kan något om bilar och jag kan inget om att mecka. Det enda jag vet är att det inte får vara för dyrt. Därför har jag lagt en budget på max 30 000 kronor. Jag kommer dela med mig av allt jag lär mig så att du också kan göra något liknande. Okej, så hur ska den hur tänker man att den ska se ut? Van life. Okej, det måste finnas en säng, en sittplats. Jag ska ha en gaminghörna i den. Jag ska ha en liten sån här gaming laptop-hörna med LED-strips och allt. Det där är det jag vill ha. Något sånt. Det där känns som en sån här travel couple. Couple goals. Ska man ha en dusch i en van? Nej, kan man ha det? Ja, du ser, man kan ju ha det. Det där är next level. Oh my god. Jävlar. Ja, min budget är 30 000. Hur ska jag ha råd med det här? Oh my god. Vi tror jag hittat en bil, men den ligger i Göteborg, så vi ska dit nu på en gång och kolla på den. Företaget som hade sin annons på Blocket hämtade upp oss i en liten bil och förde sedan bort oss ungefär 30 minuter. De sa att bilhandeln låg 5 minuter från stationen, så vi började bli ganska oroliga. Tänk om vi håller på att bli blåsta. Är det där inne? Hur sketchigt är det? Nu är vi framme i Göteborg och vi ska plocka upp bilen som vi hittade på Blocket. Om man ska köra den till Afrika, funkar det? Kommer den kollapsa på vägen? Nej, du får inte filma här. Okej, vi filmar utanför. Det ser ut som att det har varit en gammal byggbil. Vi ska testköra den då. Vilken jävla buss. Det är lite jobbigt att växla med och testa tvärbromsa. Jävlar. Den funkar ju. Men det man ska göra är väl att man ska trycka 3 gånger. Den ska bli sten. Den blir inte sten. Vad blir det? Nej. Efter att ha gått igenom bilen gick vi in på deras kontor och började förhandla. Men de garvade bara åt oss. Alltså, jag hade inte någon lust att tacka nej och försöka hitta någon ny efter att jag hade åkt 5 timmar för att komma hit. Så jag köpte bilen. Okej, sådär, nu har vi köpt en bil. Jag har aldrig varit så obekväm i mitt liv. Ja, den är inte ens stängd den här dörren. Bror. Den stängs inte ens. Det finns kanske en anledning varför... Oh my god. Bror, värsta kapet. Diesel, bror! Diesel! Tänk om den inte ens funkar. Diesel! Åh nej, nu kommer polisen. Hur går en bilförsäljning till? Vad är processen när man träffar någon på Blocket och man ska köpa bilen? Vad menar du? Alltså när jag skulle betala så sa han kontant eller swish. Kolla. Jag vet inte vad det där är. Jag hoppas att den håller. Sådär, nu ska vi kika på bilen. Se vad det är vi har att jobba med. Vi kommer säkert hitta nya saker med den här bilen som vi inte... Ska inte öppnas samtidigt? Jag löste det. All right. Insidan. En shaker ingick i priset. Ingen radio, den är trasig. Det här, vad fan är det här? Prio i alla fall, sätena. Kolla på den här. Tur att jag har masken på mig. Det här visste jag inte ens att den hade. Det här vet jag fan vad det är för någonting. Gul inredning. Nej, det ska också bort. Annars, ganska utrymligt. Det finns mycket potential, vad säger du? Jo, verkligen. Nu när vi har sett vilka utmaningar vi har, vilken potential som finns, så gäller det för oss nu att bara blåsa ut allt skräp. Ta den tillbaka till grunden. Du måste hämta en sån här du också, för nu börjar städningen. Eller egentligen behöver du inte hjälpa till. Du kan stå och filma bara, men jag tror jag behöver hjälp.
Du har en t-shirt. Vattenkokare. Handskar om du vill hjälpa mig. Det är någon som skulle kasta det här i soptippen. Men sen sa de, jag säljer hela bilen, fuck it. Och det var ju isolering i den. Jävlar vad fräsch den var här på insidan. Oh, GoPro. Det jag var rädd för var att vi skulle ta bort dem där och så skulle det vara mögel och att det skulle vara 10 gånger mer arbete. Men det här behöver bara städas, poleras. Det här är ändå någon slags hus. Det är en husbil alltså. Det ska bli en husbil. Nu ska vi bara bort med den, va? Och den här. Nu börjar det hända grejer, känner jag. Jag var väldigt skeptisk innan. Nu börjar jag bli mer positiv. Nu gäller det bara för oss att rosta. Och därefter så kommer vi kunna börja bygga grejen. Fast det har vi inte ens planerat hur vi ska göra. Oh fuck. Vi kanske ska göra en smiley. Nu när vi rostskyddat bilen, isolerat alla hål och fräschat upp den, är det dags att bygga golv och vägg. Vi är ett steg närmare drömhusbilen. Det här börjar kännas i pengapungen och i ryggen. Fy fan, det här är så jävla mäckigt. Jag tror aldrig jag har använt så här mycket tejp i mitt liv. Men fan vad det kommer bli nice. Alltså, och plocka bort det här sen. Den där satisfying-känslan, man bara... Tur att ingen såg mig när jag gjorde sådär. För att bilen sen ska hålla värme behövde vi lägga in isolering innan vi täppte igen det med väggen. När vi lagt en trävägg över så kan vi börja bygga saker på den. En hylla kanske, en tv eller något annat. Nu börjar det kännas som en husbil. Snyggt. Det blir fan jävligt nice. Ja. Alltså vad fan håller du på med egentligen? Alltså jag vet inte, jag är inte ens duktig på det här. Du gjorde det fett snyggt där då. What the fuck? Vad har jag gjort? Jag har gjort det dalmatinerna. Hoppas inte jag fuckar bilen. Nej, vad fan, det var ju knappar här. Oh. Det här är enda gången jag kan... Okej, inte enda gången. En av gångerna jag kan hålla med om. Billigt är skit. Vad hände? Ja, men det här är billigt. Det är skit också. Ja. Men det är snyggt, det ser bra ut. Ja, den sitter. Så där. Härligt golv. Lite billigt men helt okej snyggt tycker jag. Det är ett golv liksom. Vad hände nu? Vad gjorde jag nu? Jag är rädd. Varför då? Därför jag litar inte på mig själv när det kommer till att måla. Jag håller den här. Så man låter det gå av lite sådär. Ställer den under. Bam! Boom! Boom! Åh jävlar, det blev för mycket. Jag tror jag spillde. Fuck, jag spillde. Men jag tror det är bra så att folk kan se så här, för att jag är verkligen, alltså jag är sämst på det här, jag vet inte ens vad jag håller på med. Men vem som helst kan göra det här, alltså det handlar bara om att man lär sig under processens gång. Boom! Så nu ska vi riva bort all tejp och se hur det ser ut. För innan såg det för jävligt ut. Färgen åker med. Fan. Färgen åkte med hela
Det här borde jag gjort från början. Det vart inget snyggt där. Nu börjar hända grejer alltså. Börjar hända grejer. Hallå, ska vi följa med eller? Jag hoppas att den håller. Fan, kameran är alltid på när jag klantar mig. Genom att rita bilen kunde jag testa idéerna vi fick. I teorin, hur ska bäddsoffan vecklas ut? Ska bordet vara ihopfällbart? Vad ska finnas i bilen? Kommer det ena saken krocka med den andra? Jag kände mig verkligen som en ingenjör / arkitekt. Nu tar du en stopp någonstans. Mitt finger. Nej, det går inte. Det är för tjockt. Alltså fuck. Jävla skit. Jag tror att det är för att den är så här. Många gånger stötte vi på problem som vi inte räknat med. Bäddsoffan gick inte att veckla ut av någon anledning. Fördelen med att bygga själv är att man kan montera ner och göra om. Alright, så vi har ju köpt lite möbler från Ikea för att spara lite tid. Men man måste vara lite kreativ för vi har tänkt efter innan så här. Den här kan man göra om på det här sättet. Så behöver man inte liksom hitta på från grunden. Så nu håller vi på att alltså göra om hela det här skrivbordet. Det kan vara intressant i slutet. Ska jag visa vilket skrivbord vi köpte och vad vi gjorde med det. Det här är Space Saving Furniture. Man går in här. Så tänker du, jävlar vilket stort bord alltså. Här man kan sitta 2 och käka. Och så tänker man kanske, men vad fan, det är ju bara en sovplats. Check it. Oh fucking hell. Det här bordet väger bly. Jag sitter fast. Man måste bara lösa så att den inte ramlar ner här. Men jag tror jag har kommit på lösningen faktiskt. Vi måste åka tillbaka till Biltema. Nu har vi elektricitet i bilen. Okej, nu kommer vi sätta upp tvn, men vi ska göra så här. Om du kan sätta upp den innan jag har hunnit berätta om dagens samarbete så ger jag bort bilen till en följare. Är du med på det? Allt hänger på dig. Sluta lägga stress på mig. Okej, är du redo? Okej, kör. Dagens video är i samarbete med Anyfin, den smarta ekonomi-appen. Och när man ska göra någonting sånt här, att investera i sina drömmar eller köpa en drömhusbil eller vad som helst, så brukar det oftast krävas pengar. Faktum är att vi har 230 miljarder kronor i skuld, vi svenskar. Och vi har aldrig tagit saker på kredit så mycket som vi gör idag. Delbetalningar, kreditkort och privatlån. Men sanningen är att många av de där lånen, kreditkorten och delbetalningar har onödigt hög ränta. Så det Anyfin gör, det är att den hjälper dig att sänka räntan på dina lån som du har nu och ta bort alla andra avgifter. Oh shit, du har kommit ganska långt. Hittills har Anyfin sänkt 50 000 kunders effektiva ränta med snitt 64%. Och det är framtida besparingar på ungefär 100 miljoner kronor. Så utöver räntan och kostnaden som du betalar så kommer det en AV-avgift på fakturan. Den har de också tagit bort. Anyfin ger inte ut några nya krediter eller delbetalningar med ränta. Utan det de gör är att de sänker de befintliga som du redan har. Så om du har något som du har tagit på kredit eller delbetalning, testa ladda ner Anyfin och se hur mycket den kan hjälpa dig att sänka räntan med. Jag är i sista stadiet nu av självaste, oh shit, det är du också. All right. Säg att du har vi säger att du har en delbetalning på 13 000 kronor här. Då lägger jag till den, lägger till min mail och då ska vi se här. Vi sänker dina kostnader med 62%. Det var allt. Vi går nu igenom detaljerna och kommer snart betala av dina krediter. Vi säger till när det är klart. Här har de visat att de har dragit ner delbetalningen från 19% ränta till 9,4%. Och jag var också klar. Ge mig en sekund, ska jag bara avrunda det här. Du kan också fylla i min kampanjkod som är RESDAR-APRIL21 och då får du 3 månaders helt räntefritt. Så testa Anyfin om du har massa delbetalningar och krediter. Se om det hjälper dig att spara in några hundralappar. Det gäller att man har koll på sin ekonomi om man ska göra någonting sånt här. Så jag tyckte att det var perfekt sponsor för dagens video. Marcus hann sätta upp tvn innan jag blev klar. Så det ser ut som att jag kommer behöva ge ut den här bilen till en följare. Den är lite sned. Är det här godkänt? Nej, jag skojar. Jag vet inte om man kommer ihåg hur de här såg ut innan. Men kolla, nu ser de helt nya ut i princip. Alltså, riktigt fräscha. Alltså, du kommer ihåg hur äckliga de här var. Man vill ha lite speglar
Så att utrymmet känns större, men också så man kan så här fixa sig. Tänk om man vaknar på morgonen. Men jag vet inte fan vad jag har gjort här alltså. Kolla här. Hoppas det går att fixa. Något sånt här va? Kolla. Det blev snyggt så här, men hur ser det ut härifrån? Nu är det dags för städning. Det är sjukt att vi fick till en gaminghörna i allt det här. Alltså vi har gamingrum, sovrum, vardagsrum, förvaringsrum. Så här vardagsrum 2 gånger. Jag vill visa er vad jag har gjort. Det vi har jobbat på i 2 veckor. Ja, den här bilden som jag skrattade åt när jag kände. Fan, den luktade skit också. Jag bara, nej, vad har du lagt dina pengar på? Så här såg den ut innan. Ja, skitig och ful. Och nu? Wow. Jättefin, wow. Alltså, Tycker du? det ser ut som en bil i alla fall. Skåpbilens utsida var rätt så fräsch från början. Utan rost eller några bucklor. Ett mirakel med tanke på att det var en byggbil och hur insidan såg ut. Genom att spraya fälgarna, färga om det svarta och tvätta bilen gav vi den en ordentlig facelift. Nu ser den fräsch och nästan ny ut. Jag ska inspektera. Här är lite repor. Har ni inte lagat dem? Nej, det där lät vi vara. Framsidan, så här såg den ut innan. Ja. Ni kanske kommer ihåg. Och nu ser den ut så här. Låt oss börja med sätena. Den enkla lösningen var att klä in stolen med något billigt och snyggt. Ratten gjorde vi samma sak med. Nu kändes det i alla fall fräscht att sitta och köra. Vad fräscht. Typ lite renare än min egen bil. Med avfettning och ordentlig städning fick vi bort den äckliga lukten, smutsen och allt damm. Men inte riktigt tillräckligt. De gråa panelerna fick fortfarande bilen att se riktigt gammal ut. Och det fanns inte riktigt någon lösning, så vi tog en chansning och testade plastidipp. En gummispray som gav insidan nytt liv. Nu börjar jag bli nöjd. Den här grejen också, den här iPaden här eller vad den heter. Men iPad-minihållare fick bilen en modern känsla och nya funktioner som till exempel karta, musikspelare och podcast. Perfekt för en roadtrip. Var är röda mattan? Ingen röd matta. Ja. Det är här grå mattan, ingen röd matta. Är ni redo? Ja. Så här. Så här såg den ut innan. Ja. Här vill jag bo. Jag flyttar in här. Jag vill ha en stor säng, en stor soffa, ett stort bord och en hörna för gamingfilm utan att kompensera bort bekvämligheten eller utrymmet. Hur fan ska det gå till? Det var dags för mig att bli den ingenjör min mamma alltid har velat att jag ska bli. Därför har husbilen 3 olika lägen. Får jag låna den på sommaren? Först har vi soffläget. Här kan man chilla, ta en paus, käka lite snacks, kolla på film eller spela en omgång Mario Kart när man är på väg till sin destination. Och det är mycket space. Okej, det här är som sagt soffläget, chill-läge. Chilla. Ja, det finns ett till om ni går av. Nej, aldrig i livet. Sen har vi bordsläget. Bordet i sig har 2 olika lägen. Först måste man öppna upp så att inte saker och ting skramlar och flyger runt när man kör. Ta bort den här låsningen. Och nu så har man sitt bord. Vecklar du ut den ännu ett steg så får du ett stort köksbord. Det jag kallar för köksläge. Här kan man sitta 2 till 3 personer och käka mat tillsammans och till och med laga mat. Skulle du kunna ge mig skärbrädan i andra lådan? Tack. Och kniv. Det är helt sjukt. Liksom friheten att man har allt man behöver på ett ställe och så kan man åka vart man vill.
Så det här är bordsläget. Det är när man ska sitta och skriva, jobba eller vill sitta och käka inne i bilen. Äta så här, värma upp mot upp. Alltså wow, resten sådär. När du sa att du skulle göra en husbil, jag bara, hur fin kan den här lilla bilen bli? Sen har vi sovläget. Det förvandlar hela ytan till en stor säng för 2 till 3 personer. Under sängen så har vi gott om utrymme för förvaring med lådor som man kan ha sängkläder, täcke och kuddar i. Här finns också första hjälpen-kit och andra viktiga prylar. Första hjälpen-kit, lite verktyg. Om Reza börjar gråta på kvällen så kan du plåstra om honom. Men hur mycket får plats där inne? Du får plats med mycket mer grejer. Men resten, ni har inte städat ordentligt. Jag ser lite... På det här sättet har vi utnyttjat varenda centimeter i husbilen. Och sen drar man ut den där, Ja, tänder ljus. ja de där Gå slingarna. in, testa. Jättefina gardiner faktiskt. Jättefin färg. Vet du, det här är min favoritfärg. Lite extra grejer som man kanske inte tänker på. Man kan hänga handdukar. Jag blir förvånad varje gång. Om du undrar hur vi har fått el in i skåpbilen så har vi använt en enkel och billig lösning på elektriciteten. En så kallad power station. En batteridriven generator. Och tack vare den kan vi ha ett kylskåp, en tv och ladda mobiler. Den låter lite den där batterigrejen men den ger ju ström. Vad står det? 18 timmar kan man använda den. Jag var lite skeptisk först i början och tänkte så här, stackars, han har köpt den här bilen. Kommer det att gå och du får inte plats? Och när jag tittade i den tänkte så här, det är omöjligt att han ska få en säng där inne. Eller hur? Faktiskt. Alltså, jag tänkte att det är för litet för att man ska kunna bo här. Ja. Men nu är vi Det 2 lyckades. stycken som ligger Och det är här. mycket plats. Det Ja. är jättemycket plats. Ja. Budgetmålet var 30 000 kronor. Så vi ska se om jag lyckades hålla det. Jag tror jag var lite för optimistisk i början. Budgeten överstegs med ungefär 7000 kronor. Enligt resebarometern innan pandemin spenderade stockholmare i genomsnitt 22 700 kronor per person per resa. Alltså drygt 45 000 kronor för 2 personer. Så jag är ändå rätt nöjd med vad vi lyckades åstadkomma på det här beloppet. Och fördelen är att man kan åka vart man vill, när man vill och hur länge man vill. Om du undrar vart det finns toalett, det är bara att stanna på vägen. Flera veckors hårt arbete har äntligen kommit till sitt slut. Nu börjar nya resor. Det är fett cheesy men det är sant. Kommentera var du vill att vi ska åka så kanske vi gör någon video på det. Om du vill ha chansen att vinna den här bilen så gäller det att gå in på min Instagram. Följ mig där. Följ mig här på YouTube. Jag kommer dubbelkolla så att det är någon som supportar mig som får bilen. Håll utkik där så kommer jag annonsera hur du har chansen att vinna drömbilen. Och till sist, om det är något vi har glömt att lägga i bilen, om det finns något tips eller trick som du vill dela med dig som inte kom med i den här videon, kommentera det så kan andra som vill göra någonting liknande ta del av det. All right, tack för att du har kollat. Prenumerera. Hej då!